Ja, för ett par månader sedan blev han alltså först i världen med att lyfta över 400 kilo i bänkpress. Alltså det är en helt surrealistisk siffra, 400,5 var det. Och nu var det inte en internationell tävling, så därför blev det inte heller godkänd som officiellt världsrekord. Men det är svensk rekord och det är nordisk rekord. Och självklart så kommer ju Fredrik Svensson att vara en av de stora fixstjärnorna här under SM-veckan, där han ställer upp i, inte sin ordinarie gren, utan en styrkelyft. Alltså tre grenar. Det är både bänkpress, det är marklyft och det är knäböj. Men fokus på honom kommer förstås att bli ännu större ifall han lyckas bra under VM i bänkpress, som är alltså här också i Sundsvall, månaden innan SM-veckan, 19-23 maj. Så välkommen upp, Fredrik Svensson. Senare. Varsågod. Hej. Kul att se dig, Fredrik. Ja, detsamma. Jag kan inte låta bli att tänka på det. Förra gången stod jag här med Johannes Skagö, så då sa jag att han var lite avundsjuk på mig för att jag vägde 1 kilo mer än honom, vilket var hans idealvikt. Okay. Skulle du vilja ha min viktklass eller? Nej, jag trivs bra där jag väger. vad väger du? 155,5. Ja, det är lite lagom det. Men du vill verkligen inte väga mindre heller, eller hur? Utan... Nej, nu jag väger där jag väger nu. Ja, och du, SM det trots som sagt var, så 19-23 maj så är det VM i styrkelyft i Sundsvall. Det borde ju, är det ditt stora mål för året eller? Ja, precis, det är VM i bänkpress. Ja. Ja, och det är ju 20-23 maj i Tonhallen då, och det är det som är det stora målet för mig då. Då möter du bland annat den här killen ifall du tittar upp här. Det, han är inte så här liksom, ja, han kan inte gömma sig bakom ett sugrör han heller, om man säger så. Nej, det är... Fredrik Smulte, finländare, han som har officiella världsrekord på 400 blankt, men du har ändå lyft ett halvt kilo mer än honom. Ja, så... ja, precis. Jag fick han lite ur balans då. Ja. Men han är min stora motståndare och är extremt duktig. Han vann ju VM i fjol på 400 när jag kom trea. Ja. Sen vart jag Europamästare några månader senare, men då var inte han med. Nej, okej. Okay. Alltså det är mellan er två liksom fighten kommer vara. Men jag har ju sett att det är andra som är där uppe och liksom pressar. Ja, precis. Det är vi två som har gjort så här mycket. Sen är det en amerikan som har gjort 387,5, ja, som har haft världsrekord och vunnit VM tidigare. Så han är också god för de vikterna. Så det, på förhand ser det ut som det är vi tre som kommer, ja, tampas. Ja. Alltså, hur har du blivit så här extremt stark? Är det bara tack vare gener från farfar och från Pelle Sving, farsan? Nej, men det är ju blandning. Det är ju gener såklart, ja. Många års hårt slit. Ja, man tränar ju både styrka och teknik och ja, det är ju många faktorer, ja. Har Pelle betytt någonting för din karriär? Ja, det är klart han gjort, ja. Min stora förebild. Det är så, ja. Ja. Alltså får ni fråga, men du har ju tränat extremt hårt i 20 års tid, framförallt i bänkpress. För mig är det ju lite monotona rörelser ändå. Jag menar, det är det här man gör liksom. ja, precis. Ja, men vad är tjusningen med sporten tycker du? Ja, men det är ju så, bänkpress är ju så här, de flesta som tränar på gym och så här, då kommer ju alltid frågan hur mycket gör du bänkpress? Så att det är ju liksom lite... Så att de flesta som har tränat på gym har nog provat, ja, på ett. Ja. Ja, väl, vi ska ta det här otroligt kortfattat, men det finns ju två varianter i de här styrkegrenarna. Det, alltså, dels är det klassiskt och sen är det som kallas för utrustning. Och då så pressar man in sig i en sån här extremt tajt tröja. Och den här tröjan gör att du faktiskt kan lyfta, ja, säkert minst 100 kilo mer än vad du gör utan tröjan. Ja, kan du ge en kort förklaring hur fasen det där går till? Nej, men det är så här lite kort, det är en tajt tröja man tar på, ja, sig då, som, ja, gör att man lyfter mer. Sen måste man får ju som, när man tar ner stången så får man hjälp av den i botten. Sen gäller det att träna upp styrkan på och räta ut vikterna då. Ja. Och sen är ju styrkelyft är ju, och bänkpress är ju så här att den där utrustningen har ju funnits nästan hela tiden, mm, alltså i sporten. Och, men för ett par år sedan, så 2010 kom det i Sverige och 2012 internationellt, då börjar de med klassiska delen då, att man kan tävla om man vill utan stödjande utrustning, mm, alltså bara med trikå och bälte. Mm. Men i den disciplinen finns det inte, det finns VM i styrkelyft klassiskt, men i bänkpress så finns det inte, utan det är... Det är ju med dräkterna som är stora och det är ju där jag satsar på. Mm. Och jag, ja, SM-veckan, eftersom vi har två grenar, mm, alltså två inriktningar, så med utrustning
i styrkulle för bänkpress, det går ju på vinterhalvåret på, uh-huh, gick i Örebro, och där var det svensk mästare i bägge delarna då. Och sen den klassiska delen, den har vi på sommarveckan då, och det är den som kommer och här då till sommaren. Mm. Och det är ju jag satsar ju efter de stora tävlingarna, det jag är bäst på är ju med utrustning, så det är det jag har satsat på. Men nu när jag går på hemmaplan så tänkte jag vara med i styrkelyft. Ja. Och på styrkelyft i år i min viktklass så är jag Sverige etta. Ja, men bra. Alltså, vad har du för förväntningar på just det här med hemma-SM och ja, men alltså hela festen och hela arrangemanget, vad har du för förväntningar själv? Alltså på jag tänker på SM-veckan framförallt. Vad har du för förväntningar på liksom hela veckan och partyt? Ja, jag har ju stora förväntningar. Jag tror det kommer bli en folkfest eftersom det är jätteroligt att det är så många olika idrotter. Så att det kommer bli jättestort, och själv hoppas jag på att kunna vinna styrkelyftet. Nu känns ju inte som att vi har allt för många kraftpaket i den här publiken, men varför ska de komma och titta på dig under SM-veckan? Nej, men styrkelyft är en rolig idrott som alla kan hålla på med i nästan alla åldrar. Vi har ju knattelyftning från 11 år, och sen kan man tävla ända tills finns det Master 4 över 70 år. Så att det är en idrott som man kan tävla med så länge man har motivation och vill. Så att det är aldrig för sent att börja. Det är aldrig för sent att ge upp. Och det är sista frågan bara. Det här, vilka möjligheter har vi att få se det här efter VM? Som en stor rubrik i tidningen. Jag hoppas att vi kommer få den där rubriken, men det kommer vara 410-412 på skivet. Överlägset. Det ska bli jättekul. Lycka till i år på både VM och SM. Jag ska behöva säga något ord bara. Ja. Det är så här på VM och vår klubb som arrangerar VM. Vi är ju som jättetacksamma att kunna få in lite sponsorer så det hela går runt och går i hamn. Och jag har delat ut lite kompendier här från vad vi har för olika sponsornivåer och sådär som ni kan läsa igenom. Och det vore jättetacksamt om några företag ville bidra. Och vi har ju fått in några företag, men vi behöver ju fler. Så att det vore jättetacksamt. Bra att du tar tillfället i akt. Jag kommer på rätt ställe, Fredrik. Härligt. Tack så hemskt mycket. Lycka till. Ja.